nej, Axel får inte göra det. Han står såhär. Han bara... Gör det nu då. Ja, kör man. Noll. Titta. Det är hur långt får jag. Gör okej! Okay. Ah! Jag tänkte öppna mina ögon aldrig igen. Jag har sex springer iväg från honom. Ja, det är bra vi springer.